Ja, hejsan, här har vi slottet i Örebro. Och så där. Och nu är hon så snäll så att jag får ta en väska till. Och här är flaggorna och det tycker vi om. Vi älskar flaggor. Jag tycker om flaggor. Och där är det underbara slottet. Min farfars far var släkt med dem. Ja, det är sant. Tror jag hittar på. Då får du läsa våra krönikor får du se. Och då har vi åt andra hållet så är det Stortorget. Ja visst. Och så sen här är nybygge. Och de där ska vi inte filma. Det är skrämselfolk. De är farliga. Nej, jag skojar bara. Här har vi akta motorcykeln där nu. Och så får vi gå här rakt fram. Jag höll på att snubbla här. Ja, det var en gång Örebro. Örebro var en gång en trevlig stad, men nu har det blivit totalt förstörd på grund av politiker som missköter sig. Och som ska ha sparken nu när det blir val nästa gång. Så är det. Det är ingen pardon, ingen nåd. Överhuvudtaget. Och här kommer det en eftersätare. Vad fasken tog filmen vägen nu då?